Nu har vi varit på Elins begravning. Det var mycket bra, högtidligt och fint, trevligt på allt sätt. De har reparerat kyrkan invändigt, så den var så fin och trevlig. Och stämningen var god, högtidligt. Kistan var vit med grönt och grön dekoration med röda nejlikor. Det var, gjorde sig väldigt bra på den vita kistan. Så, och det var pastor Gäderlund. Han var i Norrköpingssalen förut, så vi kände ju honom. Han är i Filipstad nu. Så det var han som var här och gjorde fest. Och det gjorde han mycket bra. Nu så var kistan ut till likvagnen som var utanför där. Och vi stod kvar inne i kyrkan. Ända till kistan var på likvagnen. Så satte vi oss och det var, sjöng en sång. Och pastor Gäderlund sa några ord. Och så var vi inne i lilla salen. Det var mycket, det var inte många kransar, men de var väldigt vackra. Det var från Anna, Stig och Kajsa. Så var det från församlingen då. Och våran krans, syskonens. Så var det några fler då, som jag inte kände, men det har jag ju på förteckningen. Men så var det några som hade skänkt till olika ändamål. Ja. Så var vi inne i lilla salen. Vi hade kaffe där. Det var mycket högtidligt då. Trevligt och mycket gott. Och Gäderlund var med och ledde det hela, kan man säga. Så fortsatte vi ut i kyrkan igen. Och det var tal då. Vid kistan så hölls det tal också. Det var, vi var framme då, Bengt och jag och Torsten och Margareta. Och så var det en utav fruarna i församlingen som talade där till henne. Ja, och så talade Margareta. Och ett par i församlingen också. Och så Bengt och tacka. Så var det till slut där. Gäderlund höll en liten betraktelse och ledde bön och det var sång. Kören sjöng mycket vackert. Och så var det en solosång. Någon av bröderna där i. Och så var det slut på där minnesstunden. Så fortsatte vi till, jag hade beställt middag på en restaurang. Det var bara vi då och så var det Florins då, så doktor Hågens.
där på middag hade vi sill, ost och sill och smörgås. Och så var det fläskfilé med mycket grönsaker. Och det var gott, riktigt gott var det. Och sen var det något sorts glass efterrätt, men inte den där vanlig glass, utan det var med vispad, tjock vispadgrädde till. Och dekorerat, det var så fint och trevligt. Så. Och så kaffe sedan. Allt gick bra, lugnt och värdigt. Gäddelund talade. Han skulle predika i kyrkan imorgon, så han ligga kvar i natt. Så han var med till Florens då, så han bor där i natt. Och här sitter han, Margareta och Torsten suttit. Nu har de gått upp till sig. Så jag kan äntligen få somna. För nu är jag trött, förstår du. Jag som vill lägga mig så tidigt om kvällarna. Men det har inte blivit ikväll inte. Ja. Det är de små barnen med sig också. Men nu sover de också. Jaha. Då var det slut idag, så ska vi fara hem imorgon igen. Jag i mitt ensamma har flyttat ner och jag har så trevligt, men det är precis som jag sa efter förut. Ja, och så, godnatt nu då.